Jeg ikke noen vitenskapsmæver. Men si meg rått, hvordan kanst du hava noen framdrift her som ongen framdriftsmiddel Erst du av sjøvnen, så drøyver du det fram orsaka av at du flyter av vattnen. Du har propeller som trustar det fram og jøkken kjekven. Erst du i luftene, eller erst du av venen, så har du dekk som ligger som kvillar nere mot venen, og du drøyver det fram vid at kjaulemeler du får fram etter. Erst du i luftene, så det luften som hjelper deg fram etter. Du har jetmotorer som suger luft inn, og krøstene skjautar kraftigere ut. Du suger den inn, og køyrene kanskje 100 for kraftigere ut. Og så først du flikkvandre til luftene. Kjem du opp atmosfærene, så sier du at det vakuum. Hvordan søren flyter du seg her? Kanst du fortelle meg det? Nei, det kanst du ikke. Og det kan du ta heller ikke. God nøye han som fer ut atmosfærene, hvis det overhøver møvelig. Jeg tror slett ikke at det møvelig. God, du setter en barriere her. Du kan slett ikke fære om det. Men om det så fære om det, som det slett ikke har vært, tar slett ikke på mannen. Overhøver ikke. Tar påstanda til at det er ikke luft, ikke atmosfære oppi av mannen. Men fra såkalla mannaferien så men her sørst du til at tar smuja og ljauferast. Dum. Tar hei så et flagg og tar flaggar. Og så så dummer. At tar færa fra mannanon, skulle øydes færa fra mannanon til gjøren attor, så sørst du til fra mannanon av, og du sørst rundt der færa opp. Hvor var etter? God nøyt han som etter. Han som omgang du kom nattor. Du tar omgang du være attor. Tar omgang du være attor på mannen. Det vet vi vel. Jeg kan så fortelle deg til tar omgang du være her. Altren gjør så vel. Jeg har ikke hukst om det at tar seg til at ut i rumten ungen luft her vakuum. Og skal du kunne flikva, skal du kunne, altså, et rundarfær, hvordan skal du øydes for å flikva? Ja, det hever rakettboosterer, du vet da. Og alle raketter virker oppå til at du truster det fra omkring. Et skip som sykler i sjøvnen til hever skruvo, og ta sugar skjegv til sunn, og ta truste skjegven kraftigere fra seg, ta sugar seg fram etter, ja. Og en jetmotor og en flikkvara, samme prinsipp, du har propeller, nekvar, som melar ved en rævlig affær, og suga luft, og trusta luftena ved en rævlig affær atretter. Men det gonger ut på at du truster til sjølvan fram etter ved at trusta til fram jøgnu luftena. Du truster luftena borstur, og så er det til fram. Ja, men det vakuum, så kanst du trusta, og du kanst hava kraftigast jetmotorer som finnast. Det kunne være 100 for kraftigere enn en vanlig jetmotorer. Det vakuum, så fer det bare det fer bare ut i ønske, og du får det omgang ved. Ikke 1 millimeter. Ikke 1 millimeter. Ja, det har jeg faktisk hokst om at det er alt mitt liv, morla minne. Ikke for nisse 17 og Arne for en tårast hitjet her inn i egene, at det ber slett iverhøver ikke til. Og det at trusta seg ut ur atmosfæren ut i rumtena. Hvis noe rumt og hvis rumten et vakuum, du kommet ut her, så god nøye til. Du fortaptur. Du kommer omgang til attur. Du kommer omgang til attur hvis du vært til runtena.
Då säger jag akkurat som jag tycker inte på att tar när kan det vara ut runt det. Tar färs långt upp än till högre atmosfär. 20-30 kilometer upp. Kanske allt trusch. Så kommer där ner efter. Och allt trusch kilometer upp i luften är svart inte. Det är pura inte. Tar säga till att det är vakuum uppe i månaden. Och så visar det okon en så kallad upptök från sin månad, sin öjnaste månadsfär nu trusch. Och kvärt. Flaggar och med ständer ut i smojar och då hör dum. Och så ändar den nöjarsliga färden vid att du sarst från månaden av sarst du raketterna färra astea. Kvar var på månaden och filma det. Hade made in Hollywood. Och så säger de ja, det blir inte helt. Hvor skulle ta vilja loja det här? Ta kunde inte ligga det här arbetsnäck folk. Det kanst du inte mena att NASA lojer att det här nu i 30 år. Hvor hade du vilja just det? 4 år i 100 miljarder om året, till dömes. 100 miljarder dollar om året. Det är ju en någon grund till att ta med att det. Och tar det allir frumurarar. Tar det frumurarar. Tar det sammansvarner. Det är raketterna som far upp att det är inte folk är utav man. Inte folk är utav man. Challenger som exploderar i 6 fors. Har tjej skulle alltså för att vara tjej astronauter vi här. Och tar skulle alla ödas för att dodja. Man har funnit 6 av dem levande och det och på punkt och prick tar lärare av universitet och tar här och där. För att du kan att det nätt någon. Ja. Och ett annat. Tar för runt. Och snackar vi alla tar Neil Armstrong och tar som skulle ödas för att vi har varit på månaden. Och gav dem chans. Alltså, det ger här en bibel, lägg handen av bibeln här och svör att du gärst på månaden. Ingen av dem är tryggvande. Så att kvitt skulle vilja gärst det, du tar ånga grundligt vilja göra det. Ingen av dem vill göra det. Nu är det blivit så gamla. Tar vi det nästan tar gingers på månaden. Ingen av när kan det vara på månaden. Ingen av vara ut ur atmosfären en gång. När kan det? Ja, god nej, han som får ut atmosfären. Han kunde ju inte komma efter.